välkomna till Minecraft Ultra Hardcore. Välkomna till Whippets. Nej. Kolla här inne. Ja, jag såg det. Jag stod och bara väntade på att han skulle ramla ner i lavan där. Men han vägrar. Vägrar. Vi ska göra ett advancement idag. Vi ska in i Nether. Vi ska gå 1000 block. Man behöver inte gå riktigt 1000. Men vi ska gå 1000. Bara för att vara på säkra sidan. Ja. Kan vi inte gå mer? Jo, det kan man. Det står ju 1000 block, väl? Gör det inte det? Nej, vi ska travla över 7000 block i vanliga världen. Ah, okej. Okay. Men det är så enkelt att bara välja 1000. Jag tänkte vi skulle gå norrut. Vilket håll det är? Det är däråt. Vad mycket gris. Vad mycket gris. Vi bor på 00 i princip. Har du mätt nu då? Va? Det är ju 00 typ. Det är 45, men okej, vi kör. Ja, men det... Går vi till 1000 så är det chill. Ska vi gå 1000 block? Ja. Är du tom på huvudet? Åh gud, här kommer ingenstans. Jag vet inte om vi ska upp här. Vad tror du? Här är jag. Där då. Om vi ska upp över här. Eller kan vi gå under här, tror du? Problemet här är väl att jag tror att min pickaxe kommer... Nej, vi måste gå över. Jag gör en bam. Du hade block, va? Ja. Ja, goodie. Annars är det ju inte jättesvårt att fixa lite netherrack om det skulle behövas. Nej, problemet som jag försökte säga var att din pickaxe. Ja, men min är helt lagad. Ja, det är min med, men man vet ju inte hur länge det håller. Jo, det vet man. Ja, det vet man faktiskt. Men jag menar, om man ska... Var tog du vägen? Jag gick framåt. Nej, men vi skulle ju upp. Jaha, grävde du dig bara rätt in här nu? Ja. Jaha, ja, men då kommer jag ner igen då. Jag vet inte vart du är. Jag försöker hitta ut, men jag är inne i ett berg av något slag. Gick du in i en grotta, eller? Nej, jag gick in i nederräcken. Du trappade dig upp här. Jag ser ditt namn. Jaha, du gör det. Jag såg inte det nämligen. Tog du med någon fire resistance in case of... Nej, jag gjorde inte det, vet du. Ja, det gjorde jag. Nej, jag hade ju ingen, så att... Vadå, fanns det bara en kvar? Vet inte. Jag tittade inte. Nice. Nice. Jag skulle nog väl... Du tänkte bara gräva. Vi ska väl 1000 block bort. Ja. Men ja. Är det lava? Ja. jag tänker, jag hade ju hoppats på lite öppen yta, men det öppna din dörr. Tänk på lava här nu. Mr. Lava. Tänk på det. Du, vad du skrämde mig. Jag såg det. Du blev så rädd. Det gör ingenting. Man får bli rädd. Fan vad dåligt alltså. Ja, men jag måste ju lysa upp här, vet du. Ja, men måste skrämma mig varje gång. Ja, det måste jag. Ja, du kan ha skrikit. Lava! Det där var inte jag. Vad högt det är. Här är lite öppen terräng dock. Ja, det låter ju bra. Kolla nu när jag försöker bygga som i Fortnite, som man försöker spalanka sig ner och bygga med. Det är så här brutt. Ja, det går inte. Ska jag också behöva göra sådär? Alltså, det var ju ett helt hjärta. Ja, jag är inte beredd på att förlora det. Nej, ja, vet du vad? Nej. Jag glömde bort att vi är hardcore. Jag glömde bort att jag inte får tillbaka det där hjärtat. Vart? Jaha, det är det du. Jag tror du ramlade ner ännu längre. Jag glömde bort. Hur fasen kan du glömma bort det? Vad dumt. Jag har ingen mat med mig. Har du noll mat? Nej, jag har vanlig mat, men jag har ingen hyrien. Jag har ingen potions. Ja. Jag har ingen mat. Jag har ingen guldäpple. Jag har ingenting. Jag har två healing potions och två guldäpplen. Ja, men vad fan. Ja, jag är gearad. Det är jag. Ja, du kunde ju sagt att vi skulle göra detta. Det sa jag. Nej. Det var därför du tog med dig block. Ja, men jag visste inte att jag inte hade med mig något annat. Nej. Det är ju inte mitt ansvar. Det är ju inte det. Kan jag tycka. du börjar plocka block som att vi skulle överleva detta nu. Jag kommer ju överleva. Vet du vad problemet här är nu? Att du inte kommer överleva. Att när man har tagit sig hela vägen... Så måste vi tillbaka sen. Jajamän. Vi kan ju göra det på ett väldigt spännande sätt och gå i vanliga världen. Ja. Vanliga världen med världen. Det kan man göra. Det är liksom, det är, man kommer ut, det är liksom samma värld man kommer ut i.
Så att ja. Det är fysiskt möjligt att gå i den andra världen här. I en annan dimension. Dimension? Dimension. Nej, han gick inte in i skottet. Oh, gud, vad långt bort den där var. Var det... Visst var den då? Jag undrar om han där... Nej, men! Nej, de går igenom. Det är jättelångt bort. Ja, vi ska gå igenom. Jättelångt. Jättelångt. Tja-la-la-la-la. Jättelångt. Sean Pals. Ta... Du... Vi ja. Kanske, det kan ju vara så att vi hittar ett fortress. Ja, sådana upsidaces i sen. Fortress. Ja. Kan man ju göra sån soppa. Du tänker så du, ja. Ja, så tänker du jag. Du menar, ta all soppa du hittar, eller svamp du hittar. Ja, det var, ja. Ja, all svamp vet jag inte. Men lite grann i alla fall. Här jag har hittat en brun svamp. Hur långt har vi kommit? 600 block. Yep. Jag har hittat en brun svamp. Vi gick förbi massor här. Ja, men båda. Jag tog inte dem. Ja, nej, det, men det är ju inte samma sak som att inte hitta. Nej. Faktiskt. Men jag... Okej. Okay. Ja, här borta har vi en svamp till, vänta. En liten ensam rackare. Men den är röd också, ser du det? Ja, titta, titta. Oh, det var mer. Oh, två röda. Könt svamp. Könt svamp. Då tar jag den. Jag vill gå häråt. Oj, en röd svamp till. Här. Könt svamp. Ja. Här, här, hej. Hej! Hej, hej! Hey. Vart är du? Gå tillbaka. Kommer. Följ ljuset. Säg inte så. I slutet av ljuset är min kropp. I slutet av tunneln. Ah, är det ljus? Men. Vart tog du vägen? Var blev det? Gå tillbaka! Men, du var ju här precis nyligen. Nej, du plockade svamparna. Jaha, vad sån sak. Jag ser ju att du har satt ut en fackla där, goddammit. Ja, där är du. Ja. Du försöker ljuga för mig nu. Hej. Hej. Spliffa dig. Jag kan inte sätta ut någonting här. Var ner på den. Oj. Här får du... Går jag åt rätt håll? Ja, ja. Här är rätt håll. Här ser det inte alls bra ut. Har du med dig obsidian? Ja. Ja. Har du med något att samla med? Ja. Ja. Det ser inte bra ut här. Det låter här. Det ser inte alls bra ut här. Och där var det något som spånade fram. En liten gäst. Kanske. För... Här, vi får de gå runt. De vill ju inte dö. Och den där är ju skitlångt bort. Kom här. Vad gör du? Skjuter på en gäst. Snyggt. Dead. Vi får gå runt den här. PL, ja, vad jävligt. Du har sagt det 3 gånger nu. Ja, men du svarar ju inte. Nej. Nej. Fan. Hopp. Hopp. Kan vi inte få lava på oss nu, tack. Vet du vad jag säger då? Lava! Aj! Mr. Lava Lava. Aj! Mr. Lava Lava, säger jag då. Nej, det tror jag faktiskt inte. Jag tror något mer panikartat som infinner sig. Ja, det är mycket möjligt. Oj, oh! Alfonsi! Va? Nej, jag vet inte. Alfonsi? Alfonsi. Varför? Varför lyser det? Varför gör vi dubbla? Varför nej, gör... Nej. Gå då. Ja. Står jag här och kikar. Gå då. Jag vill gå upp lite så vi kan göra en trappa som det kommer rinna ner lava i. Ah, Julien. Julien. Julien, ja. Kan vi... Julien... Oh, den är nice. Mm, det är ju just det som gjorde den låten. Just det. Vad gör du nu? Oh, det var nära. Nu är det Julien i både slott och koja över hela landet. Kan du inte hälla lava i mitt ansikte snart? Jag kan försöka låta bli. Tänk om jag hade byggt in dig där. Det hade varit snällt. Nåt. Här. Ute. Går vi åt rätt håll? Ja. Ta med tusan. Vart är vi? 867. Spliff! Ah! Oh! Tänk om det hade varit lava under där. Ja, det var det inte. Dött i hjärnan. Det hade jag inte. Nej, det var fire resistance i min ficka. Oh, det var nära grisen. Ja, de ska du låta bli. Ja, de kanske ska låta bli just nu. Ja, jag har ju haft nog med bekymmer med dem, tycker jag. Ja. Åh! Oh. Oh!
Jag var väldigt nära han slog på mig där. Var du då? Nej. Men det var väldigt nära jag slog på han. Ja. Jag kan du se ut och svårda någon här. Svårdar! Jag vill ha den där. I want it. Bling! Got it! Hur många block skulle vi gå? 1000! Ja, men då är vi typ där. Ja. Det här var ju lätt som en kaka. Easy peasy, lemon squeezy, chukitipine, pamparime, pampadine, dittitine. Easy peasy, lemon squeezy. Chukitipine, pamparine. Ja. Ja. Titta, vi är ju på 1000 plus. Ja. Eller ja, 1000 minus är vi egentligen på, men... Ska vi var det 700 här? Vi skulle på, eller vad sa du? 7000. I vanliga världen. Ska vi till 7000? Ja, i vanliga världen! Lille vän. Hej, glöggen. Ja. Hur kom jag? Har du käkat någon glöggen, eller? Nej, jag käkar inte sånt. Nej. Har du druckit någon glögg då? Nej, dricker inte sånt. Du, jag tänkte bygga den men, här. Ska du säga, men du då, glöggen? Ha, ha, ha! Har jag en känsla av att det faktiskt är så. Jag har inte gjort det. Nej, okej. Okay. Jag sparar mig. Ja, till julafton. Nej, ja, det tills är december i alla fall. Ja. Ja, det är ju väldigt snart. Det är det faktiskt. Får vi ett advancement nu här, tror jag. Ja, det hoppas jag att vi får. Det hoppas jag med. Jag kommer inte ens igenom portalen. Nej, det gör inte jag heller. Vi kan ju hoppas på att servern inte kraschar här. Den kommer krascha. Det ser onekligen ut som det. Och så ramlar vi igenom världen. Nej! Du fick den. Subspace bubble. Varför kom jag ut på I-11? Akta er häråt! Helsike. Vi var på 87. Och kom ut på 11. Makes no sense. Vi är i ett hav för övrigt. Oj. Havsbiom. Kan vi hitta diga här? Eller kan och kan. Det är ju klart vi kan. Det är klart vi kan. Om det finns några så kan vi. Spindlar. Aj. Hej. Jag hjälper dig. Här du. Det är lapis. Väldigt mycket mobs här. Ja visst, jag hjälper dig. Här sköt jag igenom hans huvud. Onekligen väldigt odödligt. Bara för att vi är i ett hav. Varför det? Det hade med att det är mycket mobs haft i ett hav. För att det inte kan spåna någon annanstans. Jag sköt igenom hans huvud. Ja, det är för att vi är i ett hav. Jag har inte trä på mig, det hade jag väl haft. Du, kolla vad fint vatten. Det stänger jag av. Ta med det hem. Jag stängde av det. Ja. Ja, behöver inte ha sånt vatten. Nej, tydligen inte. Jag hade väl haft trä, gått upp och... och byggt en båt. Ja. Det hade jag väl ha gjort. Jag känner ju en båt. Ja! Ring en vän. Vet du vad hon heter? Nej, Astrid. Anna. Jaha. Anna heter hon. Var nära i alla fall. Börja på samma bokstav. Ha! Åh, vad fint vatten! Det sparar vi. Ja. Kan vi komma ut? Jag vill komma ut. Kan vi komma ut? Ja, kan vi. Aj. Nej. Jag hör en häxa. Ja, aj fix. Kolla nu. Sniper. Fuck. Aj. Jag tog ingen skada. Nej. Nej. Oj. Ja, det var jag. Haha! Kom här! Jag hittar läderbyxor. Ja, men det behöver vi inte ha. Oh, nu lägger jag inte backa. Sätta på mig de skorna, byxorna. Och kalla mig för Julian. Julian. Nu är men vi kan lika gärna gräva, för det är ju hav. Det är ju inte så långt att gräva då. Nej. Varför bygger vi två? Jag vet inte. Lite som min nedder. Ja du, tänk om vi är mitt ute i ett havihav här nu. Ja, havihav. Utan land i sikte. Dess like, ja visst. Fast det brukar ju vara båtar lite här och där. Då kan man ju norpa trä i. Jag har aldrig sett en båt. Jag hade med en sån båt. Ja, nu här. Här. Nu snackar vi. Nu snackar vi hav här. Aj, åh, vatten. Åh. Ja men här land i sikte, skepp. Vatten. Kolla här då. Den. Kom ut i korallhav. Oj, sicken grej. De är ju jätteovanliga ju. Vad vill du ha? En kaka. Okay. Du här nere, du... Okej! Okay. Vadå, såg du något?
Nej, men det är en liten ravin. Jag tror jag såg en sån... En liten ravin. Är det där ett sånt där hus som det spånar i? Det är en liten ravin. Det är gjort av koraller. Oh my god, vilket ravin. Vänta nu. Är det en sån? Fint ravin. Jag vet inte. Nej, men det ser ut som det. Var är han? Nej, det var inte det, men det såg ut som det. Hopp. Ja. Jag tänkte gitta upp på land här, ja. Men jag vet inte vart du är. På ytan, till vänster. Ja, där är du. Jag såg trä uppe i bergen. Gud, vad fint du simmar. Tack. Där är village! Titta, där då! Hey! Dit drar vi. Hey, village! Det är hilligt. Kan finnas goda grejer där, vet du. Oh, yeah. Alla goda grejer. Tänk om alla man kan byta netherrack med någon. Det hade varit OP. OP! Hade det varit. Overpowered. Oj, det är dubbelhus. Jag vet inte om jag har sett dubbelhus förut. Jo då, nej, men kolla, det var ju en jättestor brygga här. Undrar om någon bort för töjd. Vad smalt det där huset till vänster var. Ja. Oh. Här är en ko. Va? Flera kor. Var inte den här bin väldigt stor? Jo, det var den faktiskt. Tre emeralder. Okej. Okay. Och massa potuttisar. Mm. Och massa brödisar också. Här ska jag plinga. Pling! Den där tar jag. Plong! Pling! That's it! Plong! Vad är vi här då? En snodde du det här stocken? Ja, jag hittade en kompass. Oj. Det var inte så kul. Nej. Jag förstår. Det här huset har jag nog aldrig sett. Inte det här huset heller. Den här har en liten trasig balkong. Här är en armrör. Jaha, jaha. En armrör. Det här var faktiskt väldigt stor by. Vi borde norpa en varsin säng. Här är en båt på land. Ja, jag såg det. Det var lite lustigt faktiskt. Som är upp och ner. Mannen, jag hittade precis 13 äpplen. Ta dem. Nej, hold your horses. 22 äpplen. Ja, okej. Okay. Ja, det var en hel del. Ja, det var Berry mer än treasure droppen. Map. Är du i botten? Ja. Är det Anna, eller? Ja, ja. Mm-hmm. Vad har vi där? Nio guld. Du, vi kan göra guldäpple till dig. Yay! Do you want it? Yes, I want it. Want it a lot. Ja. Här är ett kompass. Här är ett kompass. Mm. Skönt kompass. Här, kom. Vart? Where are you? Där, du, jag ser dig. Stopp! Stopp! Stopp på i lagens namn. Här. Kolla här. Vilken fin bro de har gjort här. Ja, jättefin. Här. Ja. 8 guldisar. Åh. Oh. Du sa 9, fick jag bara 8. Ja, jag behöll en timme själv. Ja, inte med det. Så jävla snål, vet du. Oj, vad är det här? Ska vi kolla treasure map. Vi är väldigt nära den. Vi kan gå dit. Vi går dit, Lars-Olof. Jag ska bara ta lite nära av det här huset. Ja, gör det. Det är söderut. Ja. Gå söderut. Det blir säkert bra där. Du vet inte vad söder betyder. Vart är söder då? Jag fan illa. Jag tror att det är därifrån vi... Jag tror det är där vi dök upp. Här hade du Upsidaisis. Vart är han? Söderut. Det här var faktiskt där vi kom upp. Det där skatten är. Jag hittar inte han i... Söder. Söder i läge. Varför snurrar det inte? Oj, det var ett litet lag där. Alltså, jaha, var det där? Lillagget brukar vi kalla det för. Här någonstans ska det vara. Titta. Oh yeah. Titta vad god saker. Yeah. Vart hade du upp sitt AC sen? Sorry. Det var på vägen hit. Det gör jag nu. Söder. Nu ska jag kolla söder. West. South. Det ja, så. Ja. Jag har lootat den redan. Jag är ju snabb. Ja, skatten. Ja. Det var ju skitnär. Det var 5 guld, lite järn, 3 TNT, lapis, en diamant och en Heart of the Sea. Fint ska det vara. Jag hittade också ett gäng med lapis, vad säger jag, med emeralder. Ja, jag hittade 2. Ah, fast då inte, har vi 9. Inte emeralder. I den lödda, det var i byn. Ah, then we have 9 emeralds. Jag letar efter dig. Där är du. Ja, det där var inte söder. Söder var däråt.
Jajamän. I bergskanten var det. Uff, jag försöker göra en... Så här man craftar i. Crafting table. Åh, herregud. Det där såg ju... Kolla här. Ja, livsfall. Men du... Gud förbannat softis FFS. Jag eldar upp din workbench. Gör det. Nej, gör inte det. Vänta. Nu brinner den. Fan, ta det. Nu får du skynda dig. Vänta. En. Snart två, brinner du också. Tre. Suspicious stew. Så. Det riker! Jag gjorde en suspicious stew. Alltså. Ja, fick jag en tomskål. Det var snällt. I don't want it. Var skulle vi någonstans? Ja, nu har vi 8500 block hem. Gud. Men där får vi ta någon annan då. Svar ja. Det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en liten tumme upp. Och så kan ni få prenumerera också om ni inte redan gör det. Så kommer vi att höras nästa gång. Nej.